har kollat till en helt ny video på min kanal. Då spelar vi Minecraft här på X-Fan. Och jag är inte bara på Warp, jag är på Warp 1. Men jag hugger lite på Warp 1. Och jävlar. Så att idag spelar vi lite här X-Fan. Någon bara hej då IT. Vill någon vara med på videon? Du drar in till vår fest. Ace. Jag vill ju boosta dig. Ja, men jag har lite saker på mig. Ja, jag har inte så mycket blocks på mig. Jag orkar inte mina. Tack. Sen har jag lite... Har du Skype? Hallå? PvP måste, vad gör du? Jag bettar iväg alla mina pengar. Noll komma 63. Vad är det, mamma? Jag måste träna mina ben. Nej, jag måste träna mina ben. Okej, hej då. Vänta, BB YouTube. BB. Hallå?
Har du X-fan? Va? Har du X-fan? Va? Har du servern som heter X-fan? Ja. Vill du köra? Ja, visst. Jag kör prisen. Just det, vad är du Frank på prisen? Eller inte, jag vet faktiskt inte om jag har den. Titta. Ja. X-fan. Ja. Nej, ja, jag tror. Ska jag säga IP:n? Ja, jag har det. mc.xfanserver.net. Jag måste se. Mamma, jag är hungrig på någonting. Jag vill ha någonting. Vänta. Ja, den har jag. Ja, jag spelar in. Har du en YouTube-kanal? Ja. Spelar du in den nu? Ja. Säg hej. Ja, YouTube! Jag gillar att du kommer med rösten och bara, kör YouTube! Vilken rankar du på? Jag vet inte. Skriv Flash Warp. Vänta, skriv typ ett T-chatten. Skriv T-chatten. Okej. Jag är i spawn. Har du gjort den här servern? Vad är MSG av mig? Vad är MSG? Hur MSG gör man? Jag vet inte. Jag går in på prison som du sa jag skulle komma in. Sen är jag inne. Nu ska du nå alla välkommen till dig. Nej. Alla. Kan jag komma? Alltså, jag vet knappt. Vad är det här? Det är prison. Är det där när man ska hugga massor? Skriv ett T i chatten nu. Okay. Du skriver så här. Jag är A. Vet du hur man kommer till A? Nej. Jo, var på A. Ja, så där ja. Sen rankar du upp och sånt ju. Förstår jag snabbt du. Jag har ingenting. Wow, han ger mig dia. Vem? En kille i varp A. Du vet att inte du kan ha mig igen. Men jag har. Det är en block. Jaha, nu fick du talking inventory. På riktigt. Ja, då har du där. Här. Men Kaya, vart får man pickaxe? Jag skriver med en punkt. Ja, för jag har ingen pickaxe. Utan punkten då? Ja. Där. Han ger mig saker. Ja, jag behöver inte. Han ger mig börja saker tror jag. Alltså, wow. Efficiency 6, unbreaking 10 och front 4. Wow. What the beep? Alltså kom till varp A. Han har OP saker. Han har gett mig OP saker. Wow. What the beep? Går det att sälja det här? Nej, det får inte sälja. Hur säljer man? Du går till en skylt där det står sälj lol på. Undrar. Ja. Mm.
Hallå? Hallå? Hej. Jonathan Persson, hur många är du då? Jag är 10. Ja, jag är 9. Det hördes lite ändå. Ja, men vad heter det? Får du vara med på YouTube-videos? Va? Du får vara med på YouTube-videos, ja. Eller? En. Får du vara med på folk som spelar in på YouTube? Ja. Ja. Så att det är jag. Det vill säga hej till dem. Va? Vad heter din kanal? Det som jag heter på Skype faktiskt. Wow, okej, då ska jag kolla in det. Då ska jag titta. Ska se, vänta, checka in. Vänta, jag ska säga hur... Jag kan titta nu. Jag kan skicka länken om du vill. Okej. Ja. Jag skickar den ska... Jag kan ändå skriva. Nej, men man vet aldrig vilken bil... Jag har 27 prenumeranter. Jag hittar den. Det är ju bra. Är det typ ett N på bilden? Ja. Det är en. Det är min. Jag hittar den. Jag ska också prenumerera det. Thanks. Jag... Just det, vid 30 prenumeranter kommer en special. Mm-hmm. Ja. Nu har du 28. Mm. Hur ja. Prenumererar du på min kanal? Jag ska. Vad heter du på... Alltså jag kan inte fatta att jag är 29 snart. Har du en på din kanal? Vadå? Ja, det är typ ett en. Ja, nu börjar jag göra det. Hej då. Ja, du heter... Jag börjar göra det. Jonathan, bor du i Stockholm? Nej, Malmö. Men hörru. /4. Jaha, han gick förbi. Vad har ni för pickaxe? Hur går man upp i level? Vem undrar det? Jag. Hugo. Ser du där på höger sida där det står framsteg? No. Jo, vänta. Ja, det ska stå 100. Sen skriver du såhär /rank up 2 gånger. Men du, vad heter det? Hur länge har du spelat på den här? Jag. 4 dagar nu. Men hur kan du redan ha fly? För att jag skammade en kille på en case, så jag fick den. Och sen så tog jag den och öppnade, så fann jag 2500 points. Kan man vinna det? Ja, så jag kan köpa någonting. Jag kan köpa en VIP. Jag har en... VIP owns kan jag köpa till dig. Jag har en... Vad är VIP owns för någon? En pickaxe. Jag har ju, vad heter det, Ultra owns. Jaha, det har jag också. Jag fick den igår. Jag har... Någon råkar droppa den här sen. Hur har jag behållit den? Varför jag köpte den här? Ja, typ stapeln. Jag vet inte varför jag köpte den här. 6000. Jag har bara, vad heter det... Jag har bara 300, vad heter det, 53 points kvar. Jag har 4000. Det är bra att fly, flyga över alla saker som de kastar. Och plus, då slipper du såhär, när du typ... Alltså, om någon splifar mig, är det bara att flyga. Ja, om inte de har fly såklart. Och så har de, ja men då har de splifat sig själva. Ja, visst. Ja. Det är faktiskt väldigt tryggt om man gör det. Jag har 9000. Vet du hur man skammar folk? Ja. Brukar du göra det? Nej, jag har bara gjort det en gång. Men jag vet hur man gör. Hur? Ska jag säga hur? Jag har 12 000. Ta en starter pick. Och sen säg att det är en ultra ones. Och sen säg att du har en skintävling. Att det är på en ultra ones. Och sen så när det är typ... säger du att någon vinner, typ, vad tar randoms och sånt. Men innan det så säger du, det är större chans att man vinner. Men om man ger keys, då vinner man 99%. Gjorde du så?
Ja, och sen så, valde jag en random kille, så tog han en key och bara kastade den till mig, och jag bara, tack. Och sen så kastade jag en vanlig pika till honom, och han bara, han skammade mig, skrev han i chatten. Varför tyckte du bara för det? Jo, nästan. Gissa vad jag gjorde? Vad? Jag livade så fort jag öppnade keyen, så lämnar jag. Varför livade inte du innan? Gissa, då kan jag ha en sak. Nej, jag vet inte. Då kan jag ha en tid att ta tillbaka keyen på en sak. På ett sätt kan jag veta det är skill. Ja, men annars skulle han faktiskt också ta. Han kan inte få ta min Ultra Ones, för den fick jag utan någonting. Alltså, hur går man upp i level? Du skrev... Jag skrev det i chatten innan, rank up! Ja. Sådär, slash två gånger. Jag med Lebelle. Finns det en som heter med Lebelle? Vem gillar mitt skin här? Vi har inte sett den. Jo, det har du. Jo, när jag griefade dig. När? Kommer du inte ihåg när du stod här typ lite AFK ja, och sen så byggde... Ja, när mycket. Varför gjorde du det? Jag vet inte. Jag ville prova min nya fly om den funkar. Ska jag vara legit och låta dig? Ja. Killer clown! Ja, jag har blivit jagad av henne. Jag också. Va? En riktig? Ja, en clown. Alltså folk som klär ut sig till clowner, ja. Min kompis mammas kusin, när han gick på McDonalds, då kom det en clown in, hugg han alltså exakt i hjärtat. Men, så att han dog. Med en kniv. Det där är väl fake? Nej. Det stod i tidningen också i hela Malmö. Bor du i Malmö? Ja. Det är jättenästa form. Va? Nu lågs i tina. Alltså jag har skrivit det. Fast det händer inte något. Jag har 19 500. Nej, men du behöver ju 30k. Vilken rank är du? A. Då måste du ha 30k. 30k. Men jag behöver 2 biller. Nej, vi behöver en bille, väl? Ja, nej. 2 biller plus 500 mille. Va? Jag ligger på en bille. Du, bara. Ett tips att skriva slash AP, sen autoblock. Sen kan du warpa till Pia. Ja, jag vet. Så brukar jag göra här inne på det Pia. Det finns alltså, ett annat som jag är i den högsta leveln. Om jag kunde ge points så skulle jag nog ge 1000 till någon av er. Nej. Så att ni kunde köpa fly. För att jag behöver fly. Ja. Har du en mark? Va? Har du en mark? Nej. Fan, inga har marker för att alla är fan fulla. Eller hur? Jag warpade till mark. Och gissa vad som hände direkt när jag gick in dit. Alla är fulla. Alltså jag gick så där i en timme och letade efter en mark, alla var fulla. Du har inte letat en timme. Nej, data. Du behöver bara leta typ i 5 minuter, tar det, att gå förbi alla. Alltså det var plåtar som var claimade och sånt när jag gick där. Nej, det är inte plåtar, det är typ så här bara små rum nu. Alltså jag har efficiency 10, en breaking level 100 och front. Alltså vi har efficiency 90, oförstörbar 500 och rikedom 60. Fullkänn. Jag har efficiency 90, en breaking 500 och fullkänn 60. Det är exakt samma. Noll. Ja, men jag har också ultra ones. Den här är jätteenkel att ta på. Ja, men om du vill ha XP, då är det bara att sticka till O, fan. Va? Varför? Ja, det. O. Alltså, när du hugger i O, då får du hur mycket som helst. Där har jag en bille. Nice. Fick du en till bille? Men hur mycket är en bille? Hur ser det ut?
Du kan, egentligen kan du bara skriva rank up så ser du typ en bil står där. Min kompis, han behöver 600 bilar. Jag har bara 314 miljoner, ja. Jag vill ha någonting att äta. Jag hade tänkt att jag bara har någon macka till mig. Ja. Ja, kanske. Aj! Kan vi gå in på din, rean? Visst, vill du komma in på den? Vad ska du göra? Men jag vet inte, alltså du trycker allvar ner mig! Så jag kan inte titta! Jag är fan för nära skärmen, det är nice. Good games, good games. Hur många är det här nu?